Varmt välkommen till gudstjänst här i Hedvigslundskyrkan. Jag heter Sofia Arvehed och kommer att leda mötet idag. Och jag står i Hedvigslundskyrkan en vacker vårdag, omgiven av ett gäng som vill fira gudstjänst tillsammans med dig idag. Jag har August här, Samuel, Oliver, Aaron. Och bakom, som inte ni ser, så finns Fredrik som ska predika för oss idag. Ester, Nelly, Kenneth och Marcus som har varit här och hjälpt till. För dig som är med för första gången så vill jag som alltid säga särskilt välkommen. Vad kul att du har hittat hit. Och för dig som har varit med förr, som har varit här ett tag, kommer du att märka att idag är det lite annorlunda. När vi förberedde den här gudstjänsten så kände vi att vi längtar efter att fira gudstjänst igen. Så vi kommer att göra det nu. Vi kommer att sjunga tillsammans, vi kommer att be tillsammans, vi kommer att lovprisa tillsammans. Och jag hoppas att du vill vara med oss i det. För temat för idag är den helige ande. Och den helige ande, vem är han? Bibeln säger att han är hjälparen. Han hjälper oss att se Jesus. Han hjälper oss att höra Guds röst. Bibeln säger också att han ger oss saker. Han är givaren, och det är det som predikan kommer att handla om idag. Men jag skulle vilja säga att den helige ande är den som alltid visar oss att Gud står där redo att ta emot oss, att vara med oss. Han är en gentleman som säger bjud in mig, och det vill vi göra idag. Det är därför vi firar gudstjänst här tillsammans idag. Vi vill fira in den helige ande, bjuda in den helige ande. Men hur gör man då? Bibeln säger i Uppenbarelseboken: se, jag står vid dörren och knackar. Om någon hör min röst och öppnar dörren ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Gud står vid dörren och knackar, och han vill komma in. Han vill vara med oss. Och när jag läser i samma Uppenbarelsebok lite tidigare så står det: se, jag har ställt en dörr öppen för dig som ingen kan stänga. För din kraft är liten och du har hållit fast vid mitt ord. Jag tyckte det var så häftigt, för att det säger någonstans att han inte bara står och väntar på oss och är redo på för oss. Han har hjälpt oss att ställa dörren öppen för Gud. Och han gör det för att han vet att ibland är vår kraft liten. Och ibland är det enda vi kan hålla fast vid att vi vill att han ska komma in. Så när vi nu börjar och ber för den här gudstjänsten så skulle jag vilja måla bilden av den helige ande som står här i dörren in till studion. Som står i dörren i ditt hus, till ditt rum där du är, där du står. Och han vill komma in och vara med dig. Men han väntar på att du ska säga välkommen. På att du ska säga kom in. På att du ska vilja vara med honom. Det räcker. Gud själv har sagt, jag öppnar dörren. Jag har ställt dörren öppen. För din kraft är faktiskt liten ibland. Be gärna med mig när du sitter hemma. Så ber vi tillsammans. Tack helige ande för att du alltid är redo. Alltid redo och väntar på oss. Och vill vara med oss. Och nu vill jag be för inte bara den här gudstjänsten. Utan för varenda en som säger välkommen. Gud, kom, var med mig. Var nära mig. Dela livet med mig, med allt vad det innehåller. Högt och lågt. Var med mig, för min kraft är liten. Men du är stor. Helige ande, vi lägger den här gudstjänsten i dina händer. Låt allt vi gör få präglas av dig. Och led oss i allt det som du vill säga. Så att det får bli till välsignelse och rätt för den som lyssnar och säger välkommen. Amen. Gud, vi längtar efter dig och den frihet som du ger.
vill se dig som du är, vår befriare. För oss nära, vi behöver dig. Ge oss mer av dig, låt oss se ditt hjärta för oss. Vi behöver dig, sjung ut din bön. Ge oss mer av dig. För var dag kom du med din frid. Var oss nära, vi behöver dig. Ge oss mer av dig, låt oss se. Satt vid ditt knä och fick höra din röst, Jesus. Men just nu vill vi bara komma inför dig än en gång, Herre. Tacka dig för att du tar emot oss precis som vi är. Precis som vi är, Herre.
Ge oss mer av dig. Låt oss se ditt hjärta för oss. Gud har ett hjärta för oss, och jag tror så här i all den coronatid vi lever i, så längtar vi efter gemenskap. Men inte vilken gemenskap som helst, utan gemenskap där vi får vara som vi är. Med allt vad livet innebär, där vi får känna oss äkta och trygga i det. Vi kommer att fortsätta sjunga lovsång alldeles strax, och vi kommer att få lyssna till predikan av Fredrik Arvehed. Men innan det så får vi också vara med och ge. Det finns människor med många olika sorters behov. En del är drabbade av fattigdom. Vi har ett land som är nära oss, Albanien, där vi har en vänförsamling. Och där har fattigdomen varit stor redan innan corona, och den har blivit ännu större. Vi planerar just nu för en akut hjälpinsats där, och planeringen fortsätter lite till, och så småningom kommer ut information om det här på hemsidan. Så håll ögonen öppna om du vill vara med och hjälpa. Om du redan nu vill vara med och hjälpa, stötta församlingens arbete, härberget, alla de aktiviteter som sker runt om i vår stad. Där vi försöker att vara kyrka, vara gemenskap, även om vi inte kan ses fysiskt. Det är för gamla, det är för unga, det är för barn, det är för många människor i vår stad. Så kan du vara med och ge via swishnumret som du alldeles strax ser i skärmen. Efter gudstjänsten, om du tittar på det här på söndagen klockan 4, så kommer det efter gudstjänsten att bjudas in både till förbön och till kyrkfika. I bönen kan du få lyfta något som har kommit på ditt hjärta under det här mötet. Men du kan också bara få dela livet med någon, precis som det är. Missa inte det. Och är det så att du vill vara ännu mer anonym, så vill jag också säga att det finns inom pingst något som heter pingstomsorg. Om du googlar på pingstomsorg kommer du se att där finns det också människor som på olika sätt kan möta dig i det du står i. Och jag skulle vilja få göra lite reklam för en läsplan som precis har kommit ut med Kristin Wiklund, där hon pratar om frihet från ångest. Kristin är en fantastisk människa att lyssna på. Hon har mycket erfarenhet av att arbeta för och med människor som på olika sätt brottats med psykisk ohälsa, ångest, andra saker. Och hon vet själv hur det kan vara. Vi bjuder in till det. Var gärna med och ge. Och varmt välkommen att vara med och be med oss, lyssna till lovsång och predikan. Sjung, var där du är, kom som du är. Tack. Desperate for a touch of heaven.
protection, angel love and affection. It's the sweetest of all. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. Oh, into the wind. I am desperate for a touch of all I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up.
sjunger du övervann döden. Du övervann döden, besegrade graven, synden förlorat all sin makt. Himmelen ropar, ger dig all ära. Du är uppstånden, lever nu. Ingen är lik dig, det finns ingen annan. I evighet regerar du. Dig tillhör riket, dig tillhör ära. Ditt namn är över alla namn. Du övervann döden. Du övervann döden. Du segrade graven. Synden förlorat all sin makt. Himmelen ropar, ge dig all ära. Du är uppstånden, lever nu. Vilket underbart namn det är, min Jesus Kristus konung är. Sitter fortfarande på tronen. Namn det är, inget större är. Vilket underbart namn det är, det namnet Jesus. Vilket underbart namn det är, det namnet. Så underbart härligt att få vara med och lovsjunga tillsammans i samma lokal. Vi är ju inte många, men det är det här vi kan göra nu. Och så kan vi bjuda med dig att liksom vara med i lovsång och tillbedjan och känna att ja, men någonting är det vi gör tillsammans ändå. På väg mot någon slags öppning. Vi tror ju det och vi ber för det hela tiden. Jag heter Fredrik Arvehed och är pastor och föreståndare i Hedvigslundskyrkan. Förra veckan så fick jag möta en medlem som hade haft problem med sin rygg under lång tid. Och hade haft besvär med det där, men kom hit till kyrkan för ungefär 2 år sedan. Och då var det en person här i kyrkan som erbjöd förbön. Och den personen bad inte för den här personen. Jag har anonymiserat som ni märker, så att de kan själva berätta den här berättelsen så att ni får kött och blod och ansikte på den som det hände. Men jag kan ändå återberätta det. Därför att den här personen som erbjöd förbön, den bad för en särskild sak för den andra personens liv. Men det som händer, det är att Gud gör ett under i den här personen som sökte förböns liv. Så att det dras ut, liksom, smärtan ur ryggen försvinner. Och har sedan det, så det här är ett par år sedan, har inte haft ont i ryggen någonting. Utan det har varit ett fullständigt helande. Det har funnits andra fysiska åkommor och andra problem. Men det här är han så nöjd och glad över att det har hänt. Och är så tacksam. Och det här är någonting som den helige ande gör.
För nu har vi pratat om den helige ande ett par veckor. Och vi fortsätter. Och vi stegrar bort mot pingstdagen. För det var då som det liksom var den första gången när liksom den här champagneflaskan, liksom korken flög ur och det bara över, det liksom välde ut. Det står att den helige ande skulle bli utgjuten över allt kött. Och det var det som hände. Det var liksom, det blev ett sånt tryck så att det fanns liksom för allt och alla. Och den här gången så tänker jag lite mer på och ska förklara lite mer kort om att den helige ande, ja, han är hjälparen som vi började med. Han är också kraften, men nu kommer jag säga någonting om att han är gåvogivaren. Därför att, och då vill jag börja med det här. Du och jag är gåvor i oss själva, precis för den du och jag är, och vi är gåvor till varandra. Om du läser i Efesierbrevet 4 och 11 så står det så här: han gav, och nu pratar vi om Jesus, han gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och lärare för att utrusta de heliga till att fullgöra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp. Och det här ordet som där i början, det kan också kan beskrivas som att Jesus gav gåvor. Alltså man kan säga att Jesus utvalde och gav människor till församlingen. Och så fick församlingen ta emot. Och så nämns några olika funktioner i församlingen. Hur han gav de här personerna till församlingen. Men man kan också se att Bibeln visar att det här gäller oavsett din funktion. Det gäller dig som vill tro på Jesus, så blir du en gåva. Du blir en gåva in i församlingen för precis den du är. Därför att Gud har tagit dig ifrån mörker in till ljus. Han har renat dig och det finns nu ett flöde ifrån Jesus själv in i ditt liv. Och det finns en koppling till andra människor genom det här som är helt unik i världen. Och det här är någonting som är fantastiskt, men jag kan vara lite ärlig här och säga så här också. Det här är också en av de absolut svåraste sakerna, tycker jag, med att vara pastor och att ha ansvar för en församling. Det kommer människor och de vill vara med och vi glädjer oss. Vi möter dem, vi sitter och pratar om vad det handlar om att bli medlem i en församling, att liksom komma med i ett gäng som tror på Jesus. Och det är inte så komplicerat. Vi vill välkomna dem. Vi brukar ta fram dem på gudstjänst och berätta för dem att titta, vi har fått nya vänner. Och så ber församlingen för alla nya och det är liksom fest och det är så underbart ljuvligt och härligt. Och vi försöker förklara och vi försöker koppla till de livsgrupper som vi har, de små grupper som finns med gemenskap. Jag blev otroligt inspirerad här för en och en halv vecka sedan när jag fick en rapport om att vi trots pandemin, trots corona så har vi 17 plus 2, 3, 4, över 20 levande smågrupper, livsgrupper där man liksom försöker ta hand om varandra och räcka ut handen till varandra. Och vi försöker med nya medlemmar så försöker vi liksom koppla mot det här, men det är ändå kan jag säga ett av de svåraste sakerna. För vad händer när vi har gjort de första insatserna, när vi hälsat glatt, när vi har välkomnat i det yttre? Alltså att vi inte ska ta hand om gåvorna som vi får, det är ett av de största skaven i mig. Att människor inte känner sig sedda och hörda, att deras liv inte uppmärksammas, att vi inte hedrar dem. Du vet, det är precis som när du sitter på jul lite grann. Eller någon annan tillfälle när det blir paket, när det blir presenter. Då kan det ju vara så att en del liksom, uppskattar verkligen. Tänk, det var ju precis det jag behövde. Vad roligt, tack så mycket. Men så kan det vara andra paket som det liksom bara svischar förbi i mängden. Och för det mesta spelar det ingen roll därför att vi lever i ett överflödande land och det är liksom inte den enskilda gåvan som är så viktig. Men jag vill inte att någon ska känna sig som ett sånt paket som bara läggs åt sidan. Åh, vad roligt, ett paket till. Utan det jag känner ibland det är så här att åh gode Gud, hjälp oss att ta emot varandra som gåvor. För vet du min vän, du är en gåva till mig. Och kanske kan jag få vara en gåva till dig. Och vi tillsammans, precis som de vi är, som Bibeln beskriver det, vi får vara gåvor in i varandras liv.
Så egentligen skulle församlingen och kyrkan, var den än är, vara som en stor liksom, ett stort liksom paketöppnande på jul, där man ser varandra, man uppskattar varandra, man tackar och liksom tar emot varandra i sitt liv och inte bara lägger det liksom bland annat skräppapper. Och det är ett av mina största skav faktiskt, som att jobba så här, att vi får ta emot, vi har förväntningar och förhoppningar och så blir det inte som förhoppningen var. Det är en av mina största rädslor. Men nu läser vi i 1 Petrus 4:10. Där står det så här: tjäna varandra, var och en av er, med den nådegåva han har fått som goda förvaltare av Guds nåd i dess många former. Så här fortsätter Bibeln att beskriva om gåvor. Bibeln fortsätter beskriva att inte bara vi som vi är gåvor, utan någonting vi har med oss in till varandra också är gåvor. Här har jag en present. Se där. Och jag undrar vad det är i. Vi får se om det är något jag kan öppna på slutet här. Men tänk att jag får en gåva, att det är du, och du får mig som gåva. Det kan bli fantastiskt. Och vilka gåvor har vi då fått? Vilka gåvor har vi då med oss? Och då har vi listor till och med i Bibeln. Då har vi liksom uppräknandet utav gåvor i vilka vad vi har med oss. I det naturliga, men också, och det är det allra mest spännande, i det övernaturliga. Ja, du hörde rätt. Det kan faktiskt till och med vara så att du har gåvor i det övernaturliga som du tar med dig in i den här gemenskapen. Så du kommer som en gåva, du har med dig förmågor och de kan vara lätta ibland att se. Men du och du och du och du, och det stod där i 1 Petrusbrevet att vi alla hade gåvor i den heliga ande. Helt fantastiskt. Vilka gåvor kan det vara? Ja, i 1 Korinthierbrevet 12 så står det nämnt om ord av vishet som kan få sägas. Ord av kunskap, tro. Det kan vara helande, det kan vara kraft, profetisk klarsyn. Att kunna skilja mellan andar, uttydning och olika språk. Det finns också i Romarbrevet 12 ett antal gåvor som listas som profetisk gåva, tjänandes gåva, undervisning, uppmuntran, ledande och barmhärtighetens gåva står det om. Tänk att få ha en till och med övernaturlig gåva i den helige ande som du kommer med in i församlingen av barmhärtighet. Någon som ser ett steg till. Någon som ser, där har vi en människa som ingen annan ser att den är ledsen. Därför att den kanske ler, den kanske ser på ytan glad ut, den kanske ser framgångsrik ut eller vad som helst. Men du med den övernaturliga gåvan av barmhärtighet kan gå fram och säga, jag ser att du är ledsen. Och Gud ser dig och han älskar dig. Tänk att du kan komma med den gåvan in i församlingsgemenskapen, in i din livsgrupp och bara se en annan människa. Inte det som syns på ytan, utan det som den helige ande har gett dig. Och den gåvan, min vän, den är minst lika viktig som något av det andra som du kanske läser och fastnar vid. Åh, jag kan inte göra det, och jag kan inte profetera, och jag kan inte... Men du kan se andra människor säkert genom den helige ande. Också i det naturliga, men genom den helige ande så spetsas våra förmågor till med någonting övernaturligt. Och det är någonting helt fantastiskt. Man kan undra så här, jag listade upp ett gäng frågor. Varför så många olika sorters gåvor? Man kan räkna på lite olika sätt. Man kan räkna till 14, man kan räkna till uppåt 20 olika gåvor i den helige ande som Bibeln nämner om. Och då vill jag bara säga så här, varför så många olika? Jo, vi är så olika. Vi är många och så olika. Och det är så viktigt att alla gåvor finns, får synas, märkas, komma i funktion. För annars kan vi inte fullgöra det uppdrag som Gud har gett dig och mig som kyrka i Gävle, att få sprida berättelsen om Jesus så alla får en rimlig chans att tacka ja. Och då vill jag bara säga så här, du som kommer och undrar, ska jag komma med mitt liv och ge det som en gåva? Ska jag komma, ska jag låta Jesus låta det bli en gåva in till andra? Ja, vet du, att vi som församling, det kan vara läskigt det här, men det kan också vara så fantastiskt. Vi sitter ihop.
Du vet, att vara med i en församling och gemenskap på det sättet, det är som att liksom ha sin stam, sin tribe, sin liksom hemvist. Sitt, du liksom sitter ihop lite grann som i en familj, att det går inte att göra någonting åt. Det är bara så att vi är familj. Och du kan vara upprättad över saker, du kan vara besviken på saker, men det är ändå familj. Och det finns med Jesus som herre, för att han är den som ska vara den som är herre i församlingen. Då finns det också möjlighet till försoning, därför att han har gått försoningens väg. Så om du är besviken, min vän, och känner jag tar ett tydligt avstånd, eller jag är på liksom lite så här, lite en bit ifrån. Och jag förstår om du är liksom trampat på tårna eller hela foten, så kan det vara så att du drar undan fötterna. Jag förstår det. Men vet du, Jesus är den som försonar dig med den som trampat på tårna eller hela foten. Och det kan behöva talas ut och det kan behöva tas tag i en ledare. Nu är jag faktiskt besviken och ledsen. Och den och det har hänt. Ja, men då måste vi sätta oss på ett allvarligt och seriöst sätt och prata om detta. Och så får vi liksom på något sätt ändå ge varandra en chans. Därför att vi är en tribe. Du är med i triben. Det är inte då så att du är ställd utanför av Jesus. Utan han har gett dig till ett sammanhang. Till en plats där du passar in. Där din gåva får plats. Och där din gåva kan komma till stor nytta. Och vet du vad? Jag knycker en bild här. Och det är det att hur blir diamanter till? Du vet det säkert. Det är ju egentligen kol. Och vad är kol? Kol ser ut som något smutsigt som du tar i med fingrarna och blir bara svart. Det är liksom någonting som, ja, det passar ganska bra om när fläskaren kommer fram på söndag eftermiddag och grillen kommer ut. Då passar det ganska bra att använda den. Men annars så är det ju inte så mycket värde i lite kolbitar. Men vad händer när det blir press på kolet? Vad händer där nere i jorden, i jordskorpan, bra långt ner och det får ligga i press i, ja, det kan vara uppåt miljoner år faktiskt. Det blir någonting vackert, det kan bli någonting vackert och det är diamant. Du och jag kan ibland behöva vara i den miljön, inte på ett osunt sätt naturligtvis. Vi får inte manipulera varandra, vi får inte hålla på så, men ibland kan det bli så att Gud liksom ställer oss på platser där vi känner att vi pressas lite grann. Och med Guds omsorg så kan det få komma fram någonting vackert av det. Den chansen är stor om vi bara hanterar det på rätt sätt. Det står i Ordspråksboken 27 och 17 så här. Järn skärper järn, den ena människan den andra. Det är inte alltid enkelt och det är inte alltid lätt. Och det kan bli osunt. Och naturligtvis finns det en tydlig gräns där vi inte får manipulera varandra. Och vi får inte göra illa varandra på det sättet. Då får man liksom dra sig undan. Men ändå kan det vara så att när den personen som du har retat dig lite grann på. Den som du liksom, och nu dyker den där upp igen. Ja, men vet du vad? Det är diamanten som ska fram. Kom till Gud. Börja be för dem som kan bli nästan som dina fiender. Börja välsigna dem så ska du få se vad som händer i ditt huvud. Det händer saker. Jag har själv prövat den vägen och jag vet att det händer. Gåvorna är till i oss för att vi ska kunna stötta varann. I första Korinthierbrevet 12 står det finns olika nådegåvor. Anden är en och densamme. Det finns olika tjänster men en och samma herre. Uppgifterna är olika men det är samma Gud som verkar allt och i alla. Och hos var och en manifesteras i anden så att den blir till det gemensamma bästa. Hörde du? Den heliga ande, gåvogivaren, ger saker till dig för din skull. Nej, för det gemensamma, inte det bra utan det bästa. Du har fått någonting som passar in tillsammans med det andra. Du har någonting med dig, inte bara i dig själv utan också det du har. För någonting som ska bli det allra bästa. Så Gud, hjälp oss att inte slarva bort varandra eller varandras förmågor eller gåvor. Om vi ska nå visionen så behövs allihop. Jag bara säger det en gång till. Allihop behövs och finns en plats, en uppgift som är så viktig. Så till slut, vad gör den helige ande? Det var rubriken, vad gör den helige ande? Jo, han ger oss gåvor av nåd. Du är en gåva, men också din förmåga är viktig. Och tänk när Gud ger dig någonting som till och med är någonting övernaturligt. Du kan få inspirera andra. Genom att du ringer någon i rätt tillfälle. Därför att Gud ger dig en tanke. Det kommer från den helige ande. Han påminner dig om någon. Och så ringer du. Du kan få vara med om ett helande genom dina händer. Som den här personen jag nämnde om tidigare.
Du kan få vara med om på ett övernaturligt sätt ge kunskap som träffar exakt rätt. Jag pratade också med ett par av våra medlemmar. De får säkert berätta det här på något annat tillfälle. Men jag har rätt att jag vet att jag får återberätta lite anonymiserat. Just veckan som gick så fick de träffa en plågad man. En plågad man som hade haft otroligt tryck över sitt liv. Och efter ett samtal så upplevde den ena utav det här paret att han skulle säga några ord om den personens liv som man inte visste om hur det var. Men fick kunskapens ord. Och det befriade mannen. Han var så sedd och så lycklig efter den stunden. Och det blev ett genombrott i hans resa. Därför att Gud använde en gåva. En person som behövdes i den situationen. Och det är så häftigt. En annan berättade för mig här nere i kaféet som jag träffade hur han var så tacksam för olika sammanträffanden, hur Gud hade lett den ena efter den andra från vår församling på olika sätt, och det blev ett lyft i den här personens liv. I Andra Mosebok 31 så står det så här: Herren sa till Mose: "Se, jag har kallat Bezalel, son till Uri, son till Hur av Judas stam. Jag har fyllt honom med Guds ande, med vishet och förstånd, med kunskap och med skicklighet i allt slags." Och nu tänker du någonting väldigt dramatiskt. Nej, det står hantverk. Hantverk, så att han kan tänka ut konstfulla arbeten och utföra dem i guld, silver och koppar. Slipa stenar för infattning och snida i trä och utföra alla slags arbeten. Det var så här att Bezalel, han fick i uppgift att utforma saker till arken. Det första utvalda folket, Israels folk, de fick ett tält de skulle konka med sig i öknen där de gick fram. Och där skulle de liksom få manifestera Guds närvaro med en ark. Men det behövde ju utformas, det behövde snickras och grejas. Och här står det är så fascinerande, för att det är så pass sällan man ser att Gud fyller någon med sin ande i Gamla Testamentet. Men här kommer en snickare och så kommer Gud. Helt fantastiskt, och jag ser inte ner på någon yrkesgrupp allt, utan det här är ju viktiga naturligtvis. Men tänk att du i din naturliga förmåga kan få bli fylld av Gud, av Guds ande, att utföra någonting för hans rikes skull. Det finns såna oändliga möjligheter, det finns såna stora och mångfacetterade områden där du kan uppleva att Guds ande gör någonting genom dina händer, genom din mun och vad den är för någonting. Vad gör den heliga ande? Jo, han ger oss, han ger dig och mig presenter, han ger oss till varandra. Och sen så förädlar han våra förmågor. Och så till sist så ger han av sin egen nåd nya gåvor till Guds ära. Och så kan vi få utföra det. Och i de här stegen så blir livet med Gud så otroligt spännande. Därför att det tar inte slut. Din förmåga som du har idag, jättebra. Du vet om den, både dina tillkortakommanden och det du kan. Fint, kanon. Har du lagt det till Gud? Har du lämnat det till Herren? Är det så att han kan få förädla den ett steg till? Och kan han genom sin heliga ande ge någonting helt nytt i ditt liv? Det spelar ingen roll om du är 90, 92, 95 år. Jag är övertygad om att Gud genom sin heliga ande nu vill faktiskt ta dig ett steg till i resan. Därför att du ska kunna få vara med och bidra in i triben, in i kyrkan, in i gemenskapen. Med någonting som bara finns hos dig och som Gud vill använda. Nu vill jag be en bön. En enkel kort bön. Och vi kommer att börja spela lite här. Vi kommer att sjunga en sång. Zoom-mötet för förbön öppnar nu. Du kan gå in där. Det kommer att finnas förebedjare på plats som kan be för dig om du vill det. Och det kommer länk i chattarna. Men jag vill också be för dig att du ska få en längtan. Att komma förbi några passager i livet där det har tagit stopp. Det kan vara så att du är besviken på församlingen. Du är besviken på kyrkan. Du är besviken på det sammanhang du står i. Du kanske inte alls är kopplad till Hedvigslundskyrkan. Utan du står i ett annat sammanhang. Och nu vill jag be för dig att det ska få bli en tid av försoning. Att det får bli en tid av att komma ett steg förbi det som hänt. Och att jag ber att det ska finnas sunda ledare som kan hjälpa dig att komma vidare. Därför att din gåva behövs där för det uppdrag som finns. Kanske du är med här och känner att du inte är sedd. Du är bortslarvad.
du har kommit med hela ditt liv och hoppats på att, att vi ska ta emot dig. Och så har vi varit slarviga med den gåva som du är till oss. Och jag önskar så att vi ska kunna få be tillsammans och bara upptäcka och se någonting nytt hos varandra och uppskatta varandra på ett nytt sätt. Tack gode Gud att du vill ta hand om mina vänner som finns och firar gudstjänst tillsammans med oss här och nu. Jag ber Herre att du kommer och skapar en värme i deras hjärtan. Jag ber att du kommer, jag vet att din kärleksvärme kan smälta vad som helst. Och nu ber jag dig Herre att du ger ett nytt hopp. Ett nytt hopp om att inte vara bortslarvad och borttappad. Utan att få bli uppskattad som den finaste presenten. Den som passar perfekt. Jag ber dig Herre om det. I Jesu namn. Amen. Amen. Thank you.
nära oss, så låt din godhet flöda över. Kom nära oss, du är allt vi behöver. Kom nära oss och låt din godhet flöda över. Kom nära oss, du är allt vi behöver. Kom nära. Vi har människor som har bett om hjälp. Hjälp att be. Och nu är vi många som tillsammans får vara med den helige ande och be Gud leda våran bön. En person har sagt, be för min kompis som har hamnat på sjukhus. Be för en ung mamma och hennes barn. Livssituation och jobb. Be för en kvinna med hälsoproblem och vuxna barn som behöver stöd. Be för en ung man med livsval och själsliga bekymmer. Be för en annan ung man med covid och Downs syndrom och som kanske inte överlever veckan. Be för hans familj. Och be för coronasituationen i vår stad. Vi vet att det sakta börjar komma positiva uppgifter om att det är färre och färre som insjuknar. Men det är fortfarande många, många människor som är svårt sjuka, som har anhöriga som är svårt sjuka, som arbetar med svårt sjuka, och alla de behöver våra böner och vill ha våra böner. Och till sist, vi är flera stycken som har känt inför den här gudstjänsten att vi ska be för vår stad. Och sitter du någonstans i Gävle nu, så be med mig, be med oss för våran stad. Och sitter du någonstans utanför Gävle, så be med oss för vår stad. Var en hjälpare, precis som Fredrik pratade om den helige ande. Ge dina böner, hjälp oss lyfta människorna här. Vi har en vision där vi vill att alla åtminstone ska få en bild av vem Jesus är. En bild som är så tydlig så att man kan välja om man vill säga ja till att vara troende eller inte. Så var med och be. Dörren är öppen. Gud själv har öppnat den. Och vi får sitta som vi är lägereld tillsammans med honom. Och be för de här människorna. Tack käre Jesus. För att du bjuder in. För att du bjuder in oss att be för varandra. Att bära varandras bördor. Precis som du gör, Herre. Att dela livet som det är. Men också vända oss till dig. Med hopp och förväntan. Och begära och önska och längta och ropa på dig. Helige ande, kom och hjälp oss. Hjälp de här människorna som behöver hälsa nu. Som behöver vägledning, som behöver tröst. Som behöver få känna din gemenskap och kanske också gemenskap med andra människor. Som just nu är ensamma eller rädda eller längtar efter något som man inte riktigt
kanske ens vet vad det är. Herre, kom och möt med varenda en som säger välkommen till dig. Gör det du har sagt, kliv in genom dörren och var tillsammans med oss. Tack för att du är det helige Ande. Tack för att vi får avrunda den här gudstjänsten tillsammans med dig. Och att du har lovat att aldrig lämna oss, aldrig överge oss. För dig som ber där hemma, fortsätt gärna att be under veckan. För de här sakerna om ni vill, andra saker som kommer in via vår chatt. Om du vill få kontakt med någon i församlingen så kan du gå in via hemsidan www.hedvigslundskyrkan.se. Och där hittar du telefonnummer, kontaktuppgifter, samlingar som pågår, livsgrupper, gemenskap som man kan dela på ett coronasäkert sätt, jag lovar. Vi får avsluta gudstjänsten med att be Herrens välsignelse tillsammans och för varandra. Och sen en sista lovsång. Herren välsignar dig och han bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och är dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och han ger dig av sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Tack för idag, hörni. Då sjunger vi sista sång. Vi ber att Gud ska tända en eld i våra hjärtan. Stå gärna upp om du sitter där hemma och öppna upp dig för Gud en sista gång. Kom helige Ande, kom gör ditt verk bland oss, Jesus. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you. I got to set a fire. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you.